Ja, för att nå ett jämställt samhälle så kan vi inte bara titta på en del, utan vi måste se till helheten. Det är många delar vi måste titta på samtidigt. Om vi ska ha ekonomisk jämställdhet så måste vi se till att vi har en arbetsmarknad för kvinnorna. Vi måste se till att vi har ett jämställt hemarbete. Vi måste se till att vi har tillgång till barnomsorg och äldreomsorg. Och vi måste också se till att vi har ett jämställt uttag av att vara hemma med barn när de är sjuka, men också när man är föräldraledig, och att man hjälps åt med hemarbetet. Il y a toujours, de manière persistante, des inégalités de salaire entre hommes et femmes, de l'ordre de quelques 17% en moyenne européenne, ce qui cache des disparités nationales extrêmement fortes. Et il y a également, encore plus grave, des inégalités de l'ordre de 39% en termes de rémunération, de retraite. Et à mon avis, il est absolument urgent de résorber sérieusement. Nej, vi är inte jämställda i EU-parlamentet. Men det är stor skillnad från när jag började här för 13 år sedan. Då var det bara 11% kvinnor. Idag har vi 37% kvinnor i Europaparlamentet. Men fortfarande så behöver vi givetvis bli fler kvinnor i Europaparlamentet. Si on ne fait pas un certain nombre de gestes forts, y compris lorsqu'il le faut à travers des instruments législatifs, pour véritablement, réellement ancrer l'égalité entre hommes et femmes, il ne se passe pas grand-chose. Par-delà les instruments législatifs, je crois qu'il faut vraiment que la société tout entière se mobilise et que les femmes elles-mêmes soient conscientes de l'énorme potentiel qu'elles ont.